Tagning! Käften! Kolla, det här kejset! Tackar mig! Och så typ bara... I'm living the dream! Kolla här då! Jag och Jimmy, vi har varsin sån... I live in the dream! Liksom varsin sån jävla planet, raket. Vi bara... Kolla här, man kan inte... Jag och Jimmy har varsin sån jag sitter på. Kolla här, jag har inne som man kan sitta på. I living the... I live... Nej, du får spara nu. Kolla här. Jag har inte på. I living the dream! I'm a flygarna!